allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska vi öppna Lookfantastics helt fantastiska påskägg. Det här är det gyllene ägget i år, svin fin box. Den här videon är i samarbete med Lookfantastic kan man säga, för att jag har fått mitt ägg gratis. Och inte nog med att jag har fått mitt ägg som jag nu ställer här framför mig, så har jag fått ett ägg att skicka hem till en utav er. Och jag är så jäkla taggad på det här. Jag brukar öppna Lookfantastics grejer och det här är en av de bästa grejerna, roligaste grejerna varje år. Det är ett ganska dyrt ägg, men det är värdet i den här som är det sjuka. Det här är ett plåtägg. Så, innan vi kör igång, alla grejer som har med tävlingen att göra kommer jag skriva nere i min beskrivning. Och jag kommer skicka den här hem till er om en vecka. Idag är det måndag. Ni kommer också få den här, guess what, hemskicka till er på måndag. Så på måndag nästa vecka så kommer jag att dra en vinnare. Så jag hoppas att ni är taggade på att få chansen att vinna det här lilla Lookfantastic Lookfantastic påskägget givetvis. Och jag tycker att vi kör igång helt enkelt. Så tack så mycket Lookfantastic för att ni sponsrar den här videon lite. Och hoppas att någon av er är taggade på att vinna. Glöm inte bort att kika i beskrivningen. Men nu kör vi igång. It is gorgeous. Alltså det här måste vara en av de finaste förpackningarna som Lookfantastic har kört. Hur ska jag ens kunna unboxa det här? Ska jag ställa öppna det? Oh! Oh lord. Jag har lyckats, om ni nu kan tro mig, att hålla mig borta från alla typer av spoilers. Jag tror jag öppnade åt fel håll, det blir nog bra. Jag har inte sett en enda spoiler, inte på Lookfantastics hemsida, inte på, jag ser Elvis. inte på någon Instagram, ingenting vad som är i den här, så jag är löjligt taggad. Det första som jag ser, det är ifrån märket Elemis. Och det här är deras Pro Collagen Advanced Eye Treatment. Och den är i full size. Det här är alltså, nu ska vi se, jag har en liten fusklapp här. Pro Collagen Advanced Eye Treatment, värd 45 pund, alltså 500 spänn. Den gör att dina ögon, åh vilken lyxig kork, den är så här jätte, fancy. Den gör att dina ögon är mindre puffiga och återfuktar ordentligt, hjälper också mot fina linjer och rynkor. Bara 2 droppar om dagen ger ett long lasting elasticity to help you feel more confident. Okej, så den kommer alltså i en liten pumpform, svin lyxig förpackning, det är också glas känns det som. Svinkul, 15 ml, det är inte dåligt, det är lätt en full size. 2 drops. Super excited. Alltså jag vet att Elemis är ju ett märke som ni allihopa tjatar om, precis som jag. Nästa produkt är en någonting som jag precis har pratat om i mina empties. Det här är vitamin C Glow Tonic ifrån Rodial. Och det här är en större storlek än den som vi fick i någon typ av box. Det här är i alla fall 200 ml flaskan och den kommer ju också så här, ni vet, med en pump. Jag sa det i den videon också att jag älskade den här. Jag tycker den är jättebra. Min favorit egentligen är ju Pixies Glow Tonic, men det här är absolut ett bra alternativ. Så Rodials 200 ml Glow Tonic, not bad. Den här tror jag, den här tror jag att jättemånga av er kommer vara glada att testa, för det här är en typ av lystgivande toner som jag tror att väldigt många tycker om. Ni vet, Glow Tonic, we like them glow. Jag älskar att öppna boxar. Vad har vi här då? Nästa är ifrån märket Aveda. Det här är deras Damage Remedy. Nej, jag sa inte vad den där Rodial kostar, förlåt, jag ska kolla det. Den här kostade 40, den här är värd 40 pund. Sickening. Det här är i alla fall Avedas Damage Remedy Daily Hair Repair. Är det som en mask, leave-in treatment är det, till håret. Jobba in en liten ärta i håret när det är blött och vad heter det? Kamma ur. Gud vad svårt det är att översätta engelska hörni. Nu ska vi se, den här är värd 25 pund, så 300 spänn typ. I am much excited, I will need this very much. 100 ml. Och det är något stort här på toppen. Oh yes! Från också ett skitlyxigt märke. Det här är Deep Cleansing Mask ifrån Omoravitsia. Vi brukar ju få grejer från Omoravitsia i de här lite lyxigare boxarna. Och det är ju för att det är ett jättedyrt polskt märke. Åh, Deep Cleansing Mask. Det kommer till och med så här. Älskar allting som kommer med en spatel, då bara vet man
att det är bougie. Det här är till och med en branda. Det står till och med Omaravitsia på den. Svin lyxig. Jag har testat väldigt mycket från Omaravitsia nu och jag tycker att det är svinbra. Vi ska se, den här är nog inte billig kan jag säga. 68 pund. Det här är alltså en nu ska vi se. Deep cleansing treatment som är gjord på ungersk more mud. Jag försökte komma på vad more är, men jag vet inte. Eller alltså jag vet, men jag vet inte vad det svenska ordet är. Den är i alla fall rik på kalcium och magnesium som hjälper till mot kloggade porer och drar ut impurities. Jag kan inte det svenska ordet heller. Men orenheter tror jag. Svinkul. Jag vet inte om jag har testat den här. Jag tror att jag har en mindre storlek av den här uppe i min hudvårdsback som jag kanske får slita upp först. Men jättekul. Jag är helt övertygad om att det är jättemånga som skulle tycka att det var kul med en djuprengörande mask. Det är verkligen någonting som inte alls är dumt. Men alltså, är inte, undrar om det här är en sån här mask som, jag har ju en mask från Peter Thomas Roth som också är gjort på Hungarian Thermal Water. I'll have to check that out. But I like it. Vad är det med då? Oh, det här är någonting som jag vet att jag älskar. Den här har jag pratat om jättemycket på min Instagram story. Det här är från märket Christopher Robin. Och det här är deras cleansing volume paste. Volumizing paste. Och det här är alltså en produkt då. Sa jag vad Moravitsian kostade? Det gjorde jag va? 68. Det här är alltså en produkt då som man lägger i hårbotten, gnuggar typ, den har typ lite korn så den skrubbar fast kornen löses upp så att det inte är så att man kommer skrubba sönder sin hårbotten, men den skrubbar i alla fall och sen låter man den sitta och sen sköljer man ut den istället för shampoo. Och det är alltså typ som en, vad ska man säga då? Ja men det ger volym och, alltså jag kan inte förklara det, men alltså det ger typ volym till hårbotten utan att kännas torrt eller strävt på något sätt, utan det är återfuktat och mjukt håret precis som vanligt när man har tvättat det med allt andra liksom. Men hårbotten känns mycket mer, den känns lättare, den känns ja men som sagt mer full av volym. Så den här är skitkul, jag har inte en sån här stor burk, jag har kanske halva den här och den har varit jättedryg, älskar jättemycket. Och den här kostar 40 pund. Och som sagt, ärligt talat, den här använder jag kanske var fjärde dusch, kanske var tredje dusch. Var tredje dusch, kanske. Och den, alltså, jag har som sagt halva den här storleken. Och alltså den är inte ens nästan slut, alltså den är jättedryg. Det står också att den är inga parabener, silikoner, SLS eller färgämnen. Så den här älskar jag, kan verkligen rekommendera. Här är någonting annat i en liten skyddsgrej. Det här är från Dr. Jart och det här är deras Kika Pear. Det är väldigt oklart. Det här är i alla fall Tiger Grass Color Correcting Treatment. Och det är sunscreen i. 30, SPF 30 sunscreen. Nu ska vi se här. Den här måste jag nog använda fusklappen till. Kontrollera rödhet. Oj! Tacklar känslighet. Och SPF 30 i en och samma skin treatment. En återfuktande och näringsberikad kräm som har ett color changing capsule som gör att den går från ett grönt till beige som adapterar till din hudton. Aldrig hört talas om, eller alltså jag har hört talas om Dr. Jart men inte den här produkten. Jag har väldigt mycket problem med mina rodnader så det här kanske verkligen kan bli, eller problem, men alltså jag stör mig på mina rodnader så det här kanske kan bli en ny favorit hos mig. Jag älskar att den har SPF 30 men är det en sminkprodukt eller är det en hudvårdsprodukt? När, använd efter toner och serum, applicera en moderate amount på känslig hud. Evens out any redness before makeup application. Kanske lite som en primer slash hudkräm. Kan någon av mina hudvårdskompisar svara på vad detta är? Väldigt intresserad i alla fall. Var det sista? Nej, det är någonting mer här i. Ja, det är sista grejen nu. Det här är ifrån märket Balance Me och det här är deras Radiance
Space Oil. Oj, berättade jag vad sista sushi. Den kostar också 40 pund. Och sen är det sista då. Det här är en Radiance Face Oil som kostar 30 pund. Och det här är en fast absorbing formula som funkar för att återfukta, illuminate, vad är det då? Lystergivande och hjälper mot signs of aging. Så det plumpar helt enkelt huden. Den har camellia och rose hip, vilket jag båda gillar väldigt väldigt mycket. Om jag någon gång ska använda en olja så är det definitivt med de två oljorna alltså. I like it. Det här var verkligen en box för mig. Jag måste dock säga att inget smink alls. Alltså jag vet att kanske hade man köpt den här så hade man kanske velat ha spoilers först. Och då hade man kanske sett att det inte var någon smink. Men jag blev lite besviken, jag hade hoppats att det var någon typ av sminkprodukt. Oavsett i alla fall då. Vill ni veta vad allting kostar nu då? Vi börjar från början. 1. 40 pund. Och ni kan ju räkna med att en pund just nu är 11,5 kronor tror jag. Så där är i alla fall Glow Tonic ifrån Rodial, 40. Oljan Balance Me, 30 pund. Color Correcting grejen ifrån Dr. Jart som jag är jätteintresserad av, 40 pund. Gud, 40 pund, 40 pund. So much pund. Elemis ögonserumet, 40 pund. Christopher Robin pasten som jag redan vet att jag älskar, skitglad att jag har en, 40 pund. Och Maravizia, 68 pund, deep cleansing masken. Hår leave in treatmenten, 25 pund. Sjukt bra värde, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 155, 195, vad är 195 plus 68, 195, 195, gud matte hörni, 200, 225, 288 pund är det här värt. Sjukt bra värde, okej att jag fick den här hemskickad men ändå galet, galet bra värde. Hoppas att ni tyckte att den här boxen var kul. Jag kommer som vanligt prata om produkterna löpande på kanalen och framförallt på min Instagram story. Vill ni ha chansen att vinna ert eget så glöm inte bort att kika lite här nedanför hur ni vinner den här boxen. Ha en jättefin kväll, dag, natt, morgon, karantän, sovmorgon, whatever. Och sen syns vi igen redan imorgon skulle jag gissa. För då kommer en jätte efterlängtad video.